Jag vägrar att kalla mig själv för antirasist. Av samma anledning jag vägrar kalla mig själv för antivåldtäktsman, anti-jihadist, anti-kvinnomisshandlare. Det är självklart att man är emot alla de där sakerna. Det är det minsta man kan förvänta sig av en vettig människa. Fan, inte ens det. Det är det minsta man kan förvänta sig av en idiot. Du förtjänar inte en jävla medalj bara för att du värnar om sunt förnuft. Upprepa efter mig. Jag är inte en unik snöflinga! Jag vägrar att kalla mig själv för antirasist, för det är uppenbart att jag inte stödjer rasism ifall du bara lyssnar på vad det är jag säger när jag uttrycker mina åsikter. Och det är det som är problemet, eller hur? Människor är så jävla hjärndöda och lata så att de inte vill ta sig tiden att lära sig hur någon annan tänker. De vill bara gå efter enkla, snabba, ytliga stämplar så att de kan peka ut en fiende och börja hatrunka. Bär den där människan en t-shirt med svenska flaggan som motiv? Det måste betyda att de tror på rasbiologi. Hämta facklorna. Det är den intellektuella motsvarigheten till McDonald's. Snabbt, ytligt och utan särskilt sund substans. Det är det som är trenden nu. Att hitta människor som det är socialt acceptabelt att hata. Så man kan visa hur jävla duktig och god och strukturmedveten man är. Det finns en karriär inom det goda hatet. Kolla bara på massmedia. Antirasist betyder inte människa som är emot rasism. Nej. Antirasist betyder människa som tycker det är rasism att vilja minska invandringen. Människa som tycker att ord som negerboll är ett samhällsproblem. Människa som tycker att vita människor inte kan bli utsatta för rasism eftersom vita människor inte är en förtryckt grupp. Människa som tycker att censur är bra för att vissa åsikter helt enkelt är fel. Använder regelbundet ord som rasifierad. Och sist men inte minst tycker att alla med utländsk bakgrund som inte röstar vänster är rasförrädare och husblattar. Att ta avstånd från den antirasistiska rörelsen betyder inte att man stödjer rasism. Det betyder bara att man inte tycker att det är okej att kalla sig själv för antirasist för att försöka tvinga folk att rösta på Gudrun Schyman. Hela grundidén i begreppet antirasist är att det antyder på något sätt att alla i Sverige är rasister. Och att det svenska samhället är så fruktansvärt rasistiskt så att du måste utmärka dig själv och visa att du inte är som alla andra. Du är minsann ingen rasist och du ska säga det högt också. För nu har Sverigedemokraterna fått 13% i riksdagen och det betyder att nästan 1 miljon svenskar här i Sverige tror på rasbiologi. Säger rätt mycket om vilken skev syn man har på verkligheten med tanke på att det här är ett av de minst rasistiska länderna i hela världen. Inte för att rasism inte förekommer i Sverige. Det är klart att idioter med fördomar finns överallt. Men de flesta vet inte vad fan ordet betyder och hypen är överdriven. Det finns ett parti i Sverige som vill utvisa människor bara för att de inte är vita. Och i riksdagsvalet 2014 så fick de inte ens 4 000 röster. Och nu har de lagt ner. Med det i åtanke så är det ganska jävla absurt att prata om rasism som om det vore samhällets största problem här i Sverige. Som om det vore så jätteutbrett och överhängande och systematiskt. Det känns dessutom ganska svårt att ta den antirasistiska rörelsen på allvar när de ber Thomas Ledin hålla käften bara för att han är vit. Vet du hur delar av den antirasistiska rörelsen resonerar? Det är ett problem att vita människor är emot rasism. För att min röst är viktigare. För att jag är svart. Fight the power! Enligt dessa godhetskrigare finns det ingen skillnad mellan svenskar, engelsmän, polacker, judar, italienare och så vidare. För de är ju alla vita. Jag är trött på att vissa delar av vänstern beter sig åt som att de har patent på godhet. De har snott de finaste catchphraserna som antirasism, jämställdhet, solidaritet. Och de glömmer aldrig att påminna dig om det. Indirekt så menar de att alla som inte är vänster är rasister och sexister. Hela idén med stämpeln antirasist är att man är skyldig tills motsatsen har bevisats och inte tvärtom. Den antirasistiska rörelsen går ut på att föra en häxjakt mot sina meningsmotståndare som egentligen inte har rasistiska åsikter. Det handlar inte om att vara emot rasism. Det handlar om att sälja sin politik med ett riktigt snyggt ord som yta. Det är röd manipulation av massorna och ett sätt att smutskasta människor som tycker annorlunda. Inget annat. Tro inte för en sekund att det handlar om vem som är rasist eller inte.
Det handlar bara om att man vill mobba ihjäl människor som tycker att det kanske vore en bra idé att minska invandringen lite grann. Var det bra?